드디어 집에 간다. Det tycker inte det märker. Nej. Fast jag tänkte inte på att det luktade något speciellt. Jag tyckte mer smaken var väldigt speciell. Det blir spännande att komma hem och se vad de andra tycker om den. Stockholm에서 2시간에 달려 도착한 곳은 주인공이 산다는 고즈넉한 마을 할스타 한마르입니다. Hallå. Hallå. Hemma. 아, 안녕하세요. 오늘부터 함께 지내게 될 된장입니다. 배가 엄청 많네요. 아이고, 나 말고도 집에 손님들이 오셨나 본데요. 도대체 이 집에는 누가 살고 있는 걸까요? 제가 가족들과 인사를 나눠볼까요? 안녕하세요. 아버님, 어머님, 애들아 안녕. 또 누가 있나 봐요. 어, 안녕 예쁜 친구. 어라, 아이가 또 있네. 안녕. 2층에도 또 있네. 아이, 큰아들이네. 안녕하세요. 아니, 너도 이 집 아들이니? 아니, 너까지 아이들만 7명? 또 있어요. 에? 대박. 우리 가족이 아니, 가족이 11명? 아, 부모님과 9남매가 살고 있는 스웨덴의 다둥이 가족들이었네요. Jag gör väl lite olika för att vi ska kunna testa om det är någonting som passar barna för att försöka få in den Jenny i familjen. Dels säker på att jag kommer prova det med svensk husmanskost. Så däremot är jag väldigt nyfiken på att göra typ soppa på det och sånt och prova lite sådana maträtter som jag inte har ätit tidigare. 된장 요리에 대한 의욕이 넘치시는데요. 과연 아이들도 된장을 좋아해 줄까요? Ja, pappa kommer hem. Vad är det? Denja heter det. Du kan... 안녕, 난 된장이라고 해. Är det någon som törs öppna och lukta? Pappa! Sängdjan 처음 보는 낯선 음식에 선뜻 나서지 않는 아이들. Inte? Ska du öppna? Ja. 엄마가 직접 나서니 그제야 관심을 보이기 시작하네요. 럭타라. 그래, 애기 때부터 시작해야 돼. 챈들 잉가? 보라. 챈들 잉가? 보라. 귀여워. 보라. 아, 스케줄 스마카? 네. 시간이 적고요. 와, 시도. 오, 손으로. 우와, 손으로는 처음 아니에요? 네. 바로 뱉었어. 작아지고. 많이. 깨졌다. 실패. 날. Vill du inte? Så. Varsågoda. Du får ta sked åt mig. Jag får inte äta, det är så äckligt. Du vet ju inte. Det ser så äckligt ut. Nej, Gud, jag drar. Det har jag redan tagit. Nej, men... Åh... Ulgestaya. Kan någon ta fel? Okej. Jag har chokkarakuro salltak chikoso irikke mogoe deureunde. Sukkarakuro pamogumeun. Urido mot mokjo, jal. Nej, men... Var det inte gott? Hwanasseo. 아니 한 명도 아니고 몇 명이 싫어하는 거야? 꺼이 꺼이 꺼이.